Hej, välkommen till dig som är helt ny på den här kanalen. Det är jag som är Nattish Gaming och självklart välkommen till dig som redan är prenumerant till min kanal eller återkommen till min kanal. Och tack för supporten. Och för dig som kollar på mina videos men inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och det är för att visa support såklart och sen vara en delaktig av min växande gamingfamilj. Men nu har jag pratat nog om det, så vi tar och pratar om något helt annat. Hur är det att spela Kröjorna via internet? Ska jag typ sitta vid min dator och blunda medan den andra gömmer sig? Sen bara, bigaboo, I see you! Fuska lite. Väldigt enkelt att fuska. Men jag tänkte, ja... Vi testar det helt enkelt, så får vi se hur det är att köra Kröjorna via ett online-spel. Jag hittade ett perfekt spel och det är i Roblox. Ett perfekt spel, jag har aldrig testat det, så vi testar det. Welcome to Hide and Seek Extreme. Oh! Väldigt extrem. Okej, men har spelet börjat eller? Jag förstår inte. Hallå? Join the game. What the buy? View the next player. Vänta. Aha, det har inte börjat än. Medan jag väntar på att spelet ska börja igen så ska jag kolla till mina Pokémon. Ja, jag spelar Pokémon Go och ja, jag är nörd. Faktiskt rolig. Jag trodde inte att det skulle vara så här rolig, men tydligen så var det det. Oh my god. Så. Men ni kan ju få se hur jag spelar här i rutan. Medan den här... Det är bara några sekunder kvar. Osh! Hinner jag fånga en Pokémon? Ja, låt oss se. Ska vi se om den går in eller inte. Är det någon som spelar Pokémon Go? Alltså jag har sett tanter utanför mig som kör Pokémon Go. Alltså det är superroligt att se. Alltså det är liksom, man är aldrig för gammal för Pokémon helt enkelt. Mr. Mime! Hello Mr. Mime! Då kör vi! Oh, den här var en väldigt stark Mr. Mime. Alltså hög nivå. Grissamois. Så det kanske inte går in. Eller? Den gick in! Yay! Det var så roligt för jag har inte spelat så länge och jag är redan i level 24. Men... vänta! Ska vi börja nu? Ska jag lägga ifrån mig telefonen? Ja, det ska jag göra. Okej, då kör vi igång. Jag vill inte vara den som är. Snälla, ta inte mig. Jag har aldrig kört det här. Oh no, oh no, oh no. Oh, jag trodde det var jag. Starting the game. Då ska vi se hur det här funkar. För jag vet inte hur det här funkar. Vart är jag? Hoppa. Där är jag. Vänta. Alltså, vart är jag? Alltså, på riktigt. Kan man springa? Man går. Alltså, ska jag gömma mig? Jag fattar inte. Basic? Vad är det här? Det är ju... Kan man springa? Det är pengar där. Kan man gå in här? Alltså, ja. Nu är det så här. Det står där! Left to hide. Shit, vad fritt. Jag vet inte. Jag kommer inte hitta! Run! Run, Forest, run! Oh my god. Flytt! Alltså jag är lite stressad här. Där borta. Åh nej. Hur vet man när man hittar den då? Jag vill inte vara den som failar direkt. Okej. Ska jag vara här igen? Alltså, kan du lägga av med bye? Bye. No. Bye. Alltså, vem är det som...
jag kommer inte ens ihåg vem som är ät. Men det här blir väl spännande. Bye. Ja, då är det som kurragömma, du gömmer dig. Da space it. Vad är det? Är det hon? Eller han? Nej, det kan inte vara. Alltså räcker det att man ser personen eller måste man springa? Det är hon! Alltså så du kan springa ifrån den, men då ser man. Alltså hallå, jag vill inte ha det här på. Är det hon där borta? Det måste nog vara hon. De klappar åt mig för jag förstod. Oh my god. Bye. Oh my god. Haha, jag är här. Du ser inte mig. Vad rolig. Ja. Oh. Den ser mig. Han ser inte mig. Jag tycker det här är jättekul. Alltså han var vid mig. Han såg inte mig. Nu vill jag vara ät. För jag vill veta hur det är. Alltså jag ser ju honom långt ifrån. Alltså. Han kanske kan se mig här. Men stackars lilla gubben. Klappar han mot mig? Thank you. Na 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 na. You can't see me. Oh my god. Alltså det här var ju en bra jämställe. Eller? Säg inte att jag kommer vinna. Alltså då är det så här. What? Vann jag? Första försöket och jag vinner. Oh my god, jag är glad. Alltså jag förstår inte varför han är på samma ställe. Hade det varit jag. Här pratar experten som har bara kört en gång. Men hade det varit jag, då skulle jag liksom gå runt mer. Jag såg att det fanns fler ställen där. Och ja, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yay! Jag vann! Nå, stackarn. Okej, då ska vi gå. Vad finns det här? Oh my god, det finns lådor. Wow. Ska vi klättra upp här? Meningen nu, bara för att göra det här lite svårare. Oh shit, det är ju... Ah! Hallå, jag vill ju... Jag ville göra det här lite svårare för mig och så ska jag göra sådär. Hallå, kan jag vara gömd här inne? Okej. Kassa. Oh my god, vad rolig. Bye. Det finns läsk. Vart är bästa gömstället? Egentligen är det här ändå... Oh shit, han hittar mig. Ah! Ah! Robin! Oh! Jag orkar inte! Jag dog. Oh.
det var ju synd. Nu ska jag sväva här uppe i luften. Han såg vart jag gick så. Det är jag som ät! Cool. Ja, det går ju att fuska. Alltså, vänta, hur gjorde jag? Det gick ju att fuska. Där uppe. Och så går man in där. Nej. Jag slår vad om att de andra fuskar med. Så jag gör det med. Okej då, men vi kör igång. Vad är det här? Glue? Vad är det till? Okej, då kör vi igång och det är första gången jag ät och jag känner att, hur klättrar man? Tagen, tog jag honom? Ja, det gjorde jag. Alltså, va? Tog jag dem? Men... Vänta lite, det finns någon där. Kommer ta dig. Vart är du, din jävel? Kan jag inte gå in under? Hallå? Hur fasiken kan jag gå under? Knock. Ah, whatever. Spring då! Det går inte så att springa snabbare. Hattagen! Där borta finns det mer. Run for your life! Jag fattar inte hur jag kan gå ner. Fastnar hon? Hallå? Tagen? Jag förstår inte hur man kan... Det går inte. Det är fusk. Eller så är jag som inte vet hur man gör. Okej, men låt mig ta en liten mer överblick. Vart kan folk vara? Det är fyra kvar. Det är hon där. Och sen... Ska vi se. Där uppe vid trädet. Gotcha! Men hur kommer jag upp då? Där är frågan. Fasiken, alltså. Om man kunde springa snabbare så skulle man lätt kunna ta folk. Jag hatar det här. Kan man klättra? Jag såg någon. Tagen. Hur klättrar man ända upp? Den är inte kvar. Så det är bara en minut kvar. En jäkla minut kvar. Kom igen! Hinner jag? Klättra då, din jävel. Hurry up! Alltså, jag förlorar ju bara för att jag kan inte springa snabbt. Det är enda anledningen. Kom igen då! Kom igen. Vart försvann han? Vart är du? Vart är du? Kom igen! Kom igen! Nej! Kom igen, kom igen, kom igen! Jag dödade honom. Det känns jättebra.
Det var faktiskt första gången jag körde som tagare, men det var jättekul. Men hörni, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Glöm inte att trycka på tumme upp knappen och glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen, ni som inte har prenumererat än. Och så ses vi i min nästa video. Ha det bra, hejdå.